Tjena, hoppas det är bra. Ojsan. Ja, jag har inte liksom riktigt hunnit sköta det här med tvätten de senaste veckorna. Så jag bara konstaterat att berget här, det bara växer och växer och växer. Och det är liksom frustrerande, för att någonstans så jag är ganska fyrkantig när det gäller sådana här med rutiner. Det är bara att fråga Malin. Och liksom när det då hackar upp sig så blir jag liksom sådär, nej men då får det vänta tills jag ska göra det en annan dag. Och sen så, nej men då jag ska göra det på söndag. Problemet är att man måste ju liksom löpande fixa det här. Så då får man springa ner i källaren och hämta underkläder till pojkarna på vardagmorgonerna. Mest för att jag inte liksom, ja ni förstår, det är en jävla röra. Men det är så det är. Det är väldigt tydligt att det börjar gå mot jul nu. Oerhört mycket att göra. Både jag och Malin och pojkarna är supertrötta. Så det ska bli riktigt skönt med jullov faktiskt. Så. Sen är ju liksom julen i sig ett spektakel. Det är ju fantastiskt med jul. Egentligen är det ju de där dagarna efter nyår när allt är klart som nästan är de skönaste. Då man liksom bara, så nu har vi liksom tagit oss igenom detta. Nu kan man slappna av. Så. Jag är inte så mycket för mellandagsreor och annat heller, så att därför så blir det liksom. Något som har tagit väldigt mycket tid men som är så superroligt, det är ju att jag har varit runt så mycket åt SSU på sistone. Det är helt magiskt att få lov att komma ut till klubbar och distrikt och få lov att berätta för dem om allt möjligt. Jag har pratat NATO, digitala medier och ideologi, och jag har haft liksom runt på 3-4 klubbar och 2-3 distrikt, och ja, det har varit riktigt, riktigt roligt bara de senaste veckorna, och jag ska ha några till här nu innan jag tar jullov. Och det är liksom, ja, det är magiskt. Unga människor som väljer att lägga liksom en hel helg på att studera ideologi, organisation, debattteknik, diskutera maktordningar och skriva motioner. Eller bara att man hänger i lokalen en torsdag kväll, onsdag kväll eller vad det nu är, och snackar politik med likasinnade. Och det handlar ju liksom bara om, hur gör vi samhället bättre? Man väljer som ung människa att gå in i en rörelse, vara delaktig och engagerad i någonting som handlar bara om att göra världen bättre. Det är ju fantastiskt. Och så just den här viljan att hela tiden veta mer. Vetgirigheten hos de här ungdomarna är enorm. Och det är ju lite, ibland är det nästan så att man känner liksom att ja, jag kan ju inte allt heller. Hur är det med den saken? Och så sitter man där och funderar. Och så helt plötsligt så känns det som att, oj, nu sitter jag också här och liksom lär mig och växer. Och nej, det är riktigt häftigt. Hur har du kunnat, just det så var det. Man har en strumpås för att strumpor inte ska försvinna. Men tror ni inte de försvinner ändå? Det känns så typiskt strumpor. Det här strumpmonstret tar sig till och med in i påsarna. Hur som helst så är jag väldigt tacksam för det också. Jag gick ju med i partiet när jag var 24. Så jag var liksom, och jag gick med i SSU efter att jag hade gått med i partiet. Vilket är att jag har liksom ingen SSU-bakgrund på det viset. Och till saken här att sen värvade jag in min pappa. Sen blev han ordförande i arbetarkommunen. Så när han var ordförande i arbetarkommunen, och de sa, ja då förstår jag varför du är aktiv. Jag bara, va? Nej, det gör ni inte alls. För jag gick med i partiet före pappa. Men det är en annan historia. Men och sen så var jag i Staffanstorp och bildade, eller återstartade den SSU-klubben som var vilande i Staffanstorp och fick igång den och så. Och gick väl någon enstaka kurs med SSU, var på något möte så när jag var lite för gammal, tycker jag själv. Även om jag inom ramen för SSUs verksamhet var tillräckligt ung. I partiets verksamhet är man ju fortfarande ung fast man är 40, det är ju spännande. Men det är också en annan historia. Och då så att jag blir så glad över liksom och även om jag inte så att säga kan vara en del av SSUs verksamhet på det viset, så att få lov att ge tillbaka någonting till den rörelsen som har gjort så mycket för Socialdemokraterna och hjälpa till och liksom få de här ungdomarna att växa. Och ja, det handlar ju mycket om att man ska känna sig sedd också. Att vi liksom, och framförallt, ja, det går åt andra hållet också. Det ger ju mig enormt mycket energi att få lov att komma ut. För att
det är liksom så här, jag ska inte säga att men så här, när jag började jobba i rådhuset i Helsingborg så gick man där i det, och ni som inte har varit i rådhuset i Helsingborg, trust me, det är ett vackert ställe. Åk dit och titta om ni har möjlighet, och ni bör ju åka till Helsingborg såklart, men är ni där, missa inte rådhuset. Men efter några år när man gick där i de fina korridorerna och satt i den fina fullmäktige så blev det ju vardag. Och det är liksom, då slutade jag ju reflektera över det. Men varje gång vi hade gäster, man visade runt så, oh, wow vad fint och sånt. Och sen kom man in i riksdagen och liksom befinner sig i de här sammanhangen som jag gör väldigt ofta. Ja, man träffar liksom Magda och man träffar Tobias och man springer förbi Ulf och där är plötsligt liksom Johan Persson och inte för att det är någon större höjdare. Men ni förstår poängen, man springer förbi alla de här människorna och träffar dem och man pratar med dem och liksom så. Man stoppar talmannen i fikarummet och säger någonting och hitan och ditan. Och de här vackra lokalerna som är, det är ju fantastiskt vackert, framförallt riksdagen östra är ju riktigt, riktigt vacker. Och då tappar man ju lite perspektivet på det. Och det är väl det folk säger, där folk glömmer sina rötter och hitan och ditan. Och det är ju liksom, det blir ju lite det här med liksom vardagen som det blir. Och att då och jag som riksdagsledamot och i min roll liksom, ja men det är ju min vardag att hålla på som jag gör. Och det är där det blir så roligt att träffa de här ungdomarna, för att ungdomarna är, som då har det politiska drivet också, för dem blir det liksom, man sätter sin, ens roll hamnar så bra i perspektiv. Jag förstår ju hur viktigt mitt uppdrag är, hur stort mitt uppdrag är när jag träffar de här ungdomarna som ser upp till oss som har de uppdragen. Och då blir det liksom, det blir så verkligt på något sätt, och overkligt såklart, men det blir väldigt, väldigt påtagligt liksom att man har ett viktigt uppdrag, och det tycker jag är så viktigt. Det är samma när jag träffar människor här i Helsingborg och som liksom vill prata om sina problem och berätta om sin verklighet, och liksom man förstår hur mycket hur viktigt det mötet är för dem. Det är jätteviktigt för mig, men för jag träffar ju mycket människor och de träffar inte så många riksdagsledamöter, och liksom den här dynamiken som uppstår i de mötena, det jag tycker det är fantastiskt. Men det ger mig också ett perspektiv som liksom gör att man aldrig får glömma vad det är för uppdrag man innehar och liksom vilken roll man faktiskt har förtroendet att bära och låna av väljarna och av medlemmarna i partiet. Det är häftigt alltså. Det är samma då, alla ni som följer mig. Jag springer ju på er lite varstans, ute på stan och ja, på tåget. Och, ja, ni fattar liksom, i vardagen, i min vardag så helt plötsligt så står det och säger, du, jag följer dig på Facebook, eller jag såg dig på live på TikTok och så. Och det där är också en sån sak som liksom, helt plötsligt så får man ett perspektiv och ett sammanhang med er. Liksom. Ja, men om inte jag hade haft detta så hade du inte vetat vem jag var. Då hade inte vi pratat och då hade vi inte haft det här fantastiskt fina samtalet. Och då hade jag inte känt liksom, ja, du hade inte haft det perspektivet och jag hade inte haft blivit sedd på det viset. Det är något stort i det alltså. Och just att det bygger också den här samhörighetskänslan. Just att man blir en representant för något annat än sig själv. Jag vet inte, det är, jag får ju ofta den frågan, vad är det häftiga eller bästa med att vara riksdagsledamot? Och det är nog det, att vara förtroendevald. Jag skrev ju om solidaritet nu i veckan i ett inlägg. Och det är ju ett av de absolut vackraste orden, både framförallt innehållsmässigt i det svenska språket. Eller av alla språk är solidaritet kanske det är ett av de vackraste orden. Men någonstans så nu tappar jag helt tråden. Hur kommer jag in på det? Jo, förtroendevald. Alltså att vara förtroendevald, det är ju liksom, och det är ju dessutom folkvald. Att vara vald av folket, det är stort. Det är, man glömmer ofta bort det, men det är, man får inte glömma bort det, höll jag på att säga. Nej, kul. Jag hade ju debatt i veckan också. Och det är... Vi hade migrationsministern blev upprörd för jag var tvungen att springa till tåget. Så när hon höll sitt anförande sist i debatten så var det inga sossar kvar. För jag var tvungen att gå, annars hade jag liksom inte kommit hem. Och då blev hon ju sned på det och twittrade och hade sig. Och jag vågade inte ta, ville inte ta debatten och bla bla bla. Men jag bara, vänta nu här. Vi har fri replikrätt. Jag var i princip först i den debatten. Om hon nu ville debattera mig, varför tog inte hon replik på mig? Det kan man ju undra. Är man för fin för att ta replik på riksdagsledamöterna när man är minister? Är det det handlar om? Eller är det kanske så att
man inte vill låta mig få sista ordet. För tar hon replik på mig får jag ju sista ordet. Men nej, det är bättre att gå ut på Twitter och raljera och rasa och vara sur. Och dessutom fick hon ju prata med både V och MP. Men det är ju liksom hela deras taktik går ut på att försöka få det till att S skulle vara oansvariga. Och när de då bara får stå och kräka och inte vi går upp och tar låter dem få massa dåliga one-liners, ja då blir det kränkt. Det log jag glatt åt. Dessutom har vi debatter rätt ofta där då ministern inte är med. Hon har ju möjlighet att vara med i alla våra debatter, så att vill hon nu vara med i debatter är det väl bara att traska dit och vara det. Och som sagt, ta replik så kan vi debattera. Det är ju, jag hade inget behov av att ta replik på henne, för det är så väldigt mycket klyschor och plattityder och felaktigheter, så att varsågod. Det står du där och kör ut det, så tar vi ju vår debatt där vi tycker den passar. Spännande. Men, det är ju så. Det är väldigt mycket kränkthet inom högern just nu. Väldigt mycket irritation, indignation. Och det är inte så konstigt, för att folk börjar ju verkligen känna nu av den ekonomiska krisen. Nu är det ju liksom in på skinnet. Det är många som ringer nu och mejlar och är oroliga för hyreshöjningar och kostnadsökningar och matpriserna. Och regeringen gör ju ingenting åt det. De är ju liksom passiva inför den utvecklingen. Och det är klart att då är det liksom ännu viktigare för dem att försöka få igång någon diskussion om att det är invandrarnas fel. Och liksom kasta skit på S i någon fråga. Än att faktiskt stå upp och ta ansvar för den politiken som man nu driver. Som pressar in människor i fattigdom. Men och då blir ju liksom upprördheten stor också när inte vi ställer upp på den dansen, utan vi vill prata om vanligt folks ekonomi. Eller för den delen om de svek som regeringen gör när det gäller folkrätt och fred i Mellanöstern och andra platser. Så att det är lite spännande att följa den frustrationen som finns på högersidan just nu. Där verkligheten plötsligt har blivit deras absolut största fiende. Det kanske den alltid har varit, men de har, nu när man sitter och styr så måste de ju faktiskt hantera verkligheten också. Lite som det här med kärnkraften. Det är ju, går ju inte så jäkla bra för dem. Svantesson har ju lovat ett första spadtag innan mandatperioden är slut. Det löftet ska bli intressant att följa upp. Jaha. Nej, det är spännande tider. Tuffa tider är det. Och då känns det ändå tryggt att vi har vår tvättstuga tillsammans där vi kan prata om det. Så att som ni vet är jag ju alltid glad och tacksam för att ni är med. Och jag hoppas verkligen att ni fortsätter att komma fram och säga hej om ni ser mig någonstans. Och så snackar vi lite där också. Ta hand om er och ha nu en riktigt fin andra advent som det är idag. Ha det fint. Hej då.